filmen visar hur man fångar små kryp i ett vattendrag. Du behöver någonting att fånga djuren med och då behövs det en sil, ett kvastskaft och en tejp. Sätt fast silen vid kvastskaftet med hjälp av tejpen. Nu är håven klar att använda. Det gäller att jobba lite grann med håven och skrapa bland vattenväxterna i strandkanten. Använd en plastlåda med lite vatten i och slå håven mot kanten så att allt materialet hamnar i lådan. När du ser att det rör sig och kryper bland materialet i plastlådan så försök att fånga upp djuren och sortera dem i isfacket. Och det här är ett av de små kryper man kan hitta. Det är en trollsländerlarv.